Nu är det dags igen för Bingolotto. Programmet där vi umgås tillsammans framför TV:n. På lördag lyssnar vi till Striples och håller tummarna för att Loket äntligen ska få en jackpotvinnare. Nu är jackpotten uppe i rekordstora 5,1 miljoner. Och sen förstås, som vanligt, massor med andra toppvinster, bilar, drömresor och mycket mera. Och glöm nu inte återvinsten. Lördag 18.30 på TV4.